Hej, hoppas du har en bra måndag. Jag har varit i rätten idag då Arne Weins var uppe för hets mot folkgrupp. Och det var ju den ökända näthatsgranskan som hade anmält honom. Men vi var där och jag gjorde reportage för Sveb-TV. Micke Bilgert var på plats också och Katarina Janouch. Så Katarina och jag turades om att snacka lite. Och det här kommer upp på Sveb-TV nu ikväll efter klockan 18. Så att kika gärna in på svebtv.se så kan du se reportage och prata om det. Här är lite bilder och det som var imponerande var ju Arne Weins advokat Sargon Dabbaso. Som superhungrig, vaken, inte en sån här trist, grå advokat som jag i alla fall upplever finns för allt för ofta i rätten. Han hade liksom utrett allting med yttrandefrihet och jag lärde mig massor om hur EUs yttrandefrihetslagar är, har ännu högre till tak än de svenska. Och just när vi har då debattforum och annat så är det ju så att det är som en speakers corner egentligen på sociala medier. Och jag tyckte att Sargon lyckades visa väldigt, väldigt tydligt på var någonstans, vilka zoner det fanns och så vidare. Men den 7 mars kommer domen. Så att det ska bli väldigt spännande att se. Men om du vill lyssna på vad Arne själv sa och så finns det på SvebTV Nyheter nu från 18 och framåt. Men, det här peppar ju mig att ta det här med demokrati och yttrandefrihet ett steg till. Och som vanligt så är det ju Annie Lööf i centrum, kvinnan, myten, menisken. Men hon tycker ju att SD nu är ett hot mot demokratin. Och jag vet inte hur mycket lögner det svenska folket tål egentligen. Kvinnan som verkligen skapade gymnasielagen och lovade checka upp sina skor och har liksom varit som en vindflöjel i svensk politik, fram och tillbaka. Och det är ungefär som att hon räknade från början att hon, eller jag tror att det var planlagt, hon var ju på Bilderberg hon också och fick order om att bli den första kvinnliga statsministern. Nu misslyckades ju hon, så det var ju Magdalena Andersson istället som fick ta den polletten. Men det är det här liksom med yttrandefrihet och käka skor och lögner och allt annat. Och går vi vidare så liksom i Ukraina nu så stoppade liksom DN-artikel stoppades för att det var en sån här svensk man och en ukrainsk kvinna som de skulle skriva om som skulle liksom ta sig därifrån. Men den stoppades för det visade sig att han var ju NMR:are från tidigare. Och det är ju skillnad på folk och folk. För IS-terrorister, det är demokrati i Annie Lööf och sossarnas fall. De får komma in hur som helst och kalla sig svenskar. Men någon som har varit med i NMR, det går inte. Och samma floskler har man då om alla människors lika värde. Och i praktiken så är det att gilla läget som svensk eller håll käften. För vi har ju det här med demokrati. Vi har ju det här med yttrandefrihet. Och det är ju bara att läsa på. All makt ska utgå från folket och demokrati betyder ju folkstyre. Men så länge som folk bara liksom går som dronter till vallokalen och röstar på det de alltid har röstat på utan att läsa på, så blir det som det blir. Så frågan är återigen, hur mycket stryk tål svenska folket? Och Joakim Lamotte har ju också varit nu i blåsväder. Han var ju i Västerås på en skola och intervjuade då hur utsatta svenska ungdomar är. Och just de här väldigt dramatiska berättelserna som, ja, då blir ju han rektorn där. På tal om Annie Lööf, den här rektorn är också aktiv centerpartist. Vad är det för fel på de här människorna? Pedofiler och annat står man ut med och ha i partiet och hylla. Men IS-terrorister och
så kallade ensamkommande vuxna män och lite sånt. Det är okej, va? Men en MR-are, det får man inte ha, va? Och det är därför det är så otroligt viktigt att vi ser igenom de här agendorna. För de vill ju inte de egna barnen bäst, utan det är hela världens grannungar ska komma hit och leva rövare. Och sen så, ja, så blir det som det blir. Joakim Lamotte la ju ut om det här på sin Facebook, och den här, ja, rektorn där, hon anser ju att han ska anmälas till Journalistförbundet och lite så. Det är väl liksom där vi ligger. Men den här så kallade demokratin och det här inflödet som Centerpartiet, sossarna och andra har liksom löpt till, så är det fortfarande tjatigt att rapportera om att våldtäkten har ökat med så här 1666% sedan 1975. Ja, och det var väl så här 9240 anmälda våldtäkter förra året, en ökning. Det har varit ökning år för år helt enkelt. Och sen har ju Sverige varit det enda land, rapporterat till och med BRÅ, där skjutningar inte minskar. Och det är en förskräcklig utveckling, men det är ju bara tillbaka till det. Varför tillåter vi ledare försämra läget? Och varför låter vi media som skulle stå, eller ska stå på folkets sida och bevaka makten? Varför tillåter vi dem att, bara för att de har alla högtalarna, de har alla kanaler. Och sen så är det då, har man ju Expo förstås, som brunmålar, rasistförklarar allt och alla som inte tycker som dem. Alltså, varför är vänsterextremism och kaos det som är demokrati? Demokrati i min värld, det är att man inte håller på och polariserar. Alla har rätt till sin röst. Vi har full yttrandefrihet. Vi följer våra grundlagar, framförallt folkets tjänare som politikerna är. Det är ju de som ska följa folkets röst. Fortfarande är det att all makt ska utgå från folket. Men i dessa tider när alla de här skjutningarna, våldtäkterna och allt ökar, så jagar man istället människor. Och det ska vara så här förtal och grejer. Oj, och hets mot folk, grupp och det ena med det andra. Där är jag ju glad att vi står tillsammans. Och det finns en anledning att fri media växer och växer och växer. Det är ju för att folk mer och mer är trötta på lögner. Men det enda man kan, likt Trudeau i Kanada, det är att vara diktator. Och man liksom slår ner på folket. Man använder polisen som ska skydda folket till att slå tillbaka folket. Och man låser konton och allt annat. Och det är så otroligt viktigt att hålla ögonen öppna. Att inte tillåta den här censuren och allting gå. För det blir patetiskt när svensk media sitter och pekar på Ukraina, Ryssland, Kina och kallar det för diktaturer. Medan man själv blundar helt för vad som kommer här. Där man jagar allt och alla. Vänstern kan sitta och anmäla vem som helst. Och sen så tas då polismyndighetens krafter upp för att utreda och förhöra det ena med det tredje. Men jag ser ju fram emot min egen förtalsanmälan. Jag håller på att satsa nu på att ta in då Sargon de Basso. Jag är till förordnad en annan advokat, men vi får se. Jag försöker byta honom till honom nu, för jag såg honom i rätten idag. Han var briljant. Ja, det var mina ord för idag. Och på onsdag så kommer krimjouren upp. Och då ska vi snacka vidare om det här med förtal, polariseringar inom polisen och elbilar faktiskt, föreslog Anders. Han hade en hel del spännande saker där, så det kan ju bli kul att se. Jag önskar en bra start på veckan, tack för att du har tittat och framförallt alltid tack för att du prenumererar och bidrar. Det är så värdefullt. Ha det gott!